Ja, det är för att minst trafikolyckan och det ska komma till vägen. Ja, för det finns ju där ett trafiksäkerhetstänk och sen är det såklart också att du vill hjälpa älgarna. Ja, det vill de mat det ju. De står kvar här, ni åker, de ser rätt lugna ut. Ja, det är väl öliga som hör hit till dalen. Men för vandringsälgar, det är ju någonting som förekommer också. De vandrar hit ifrån Dalarna. Ja, de vandrar ju hit. Och det är ju mer rädd än det som är född. Eller de är ju från bygda. Så traktorn är det ingen rädd för. Men du är ju inte ensam om att vara här och kika på älgar, nej, förstår det jag. Det är mycket folk här och det är det. Det här är ju ingen billig hobby. Du lägger ut massvis med ensilage till de här älgarna år efter år. Ja, när 10 balar i veckan går det nu. Nu har vi sett jättemycket älgar. Det mesta älgar någonsin har sett. Vi har kanske sett en bortemot 40 älgar skulle jag gissa på. Brukar det skilja sig år från år hur mycket älg som kommer hit? Eller det? Ja, det skiljer. Så mest är jag 80. Vad tänkte du då när du såg alla dem? Ja, ska maten räcka. Du är liksom inte jägare heller. Så nej, att du... jag är ingen jägare. Jag är aldrig och inte ska jag bli heller. Ja, men kan du beskriva lite grann känslan du får när du kommer hit och ser älgarna här? Ja, nu får de mat. Nu klarar de sig det så. Då måste du gå åt med dina metallplantor. All ensilage som det heter. Det måste vara lite varmt inombords också, känner jag. Ja, det är det ju. Nu är det roligt att se att det är med mat. Det säger Nils.